nu. Se Gurkan och Nöten på Disney XD. När du hjälper din kompis att välja outfit. Spektrumet har anlänt. 100% nej. Nej. Nej, du kan inte gå ut ur huset i den där. Se helt nya avsnitt i XD VIP. Måndag till fredag eftermiddag från 16:00 på Disney XD. Det verkar alltid vara trubbel på gång i Jollywood, men lyckligtvis är alltid 7D redo att rädda dagen. Här kommer de. Minst en vitser så du fliser. Hajhå, deras liv är till. Hajhå! Flygen, ski och bille smart. Sövn i sover dag och natt.